man göra om falafel till en indisk smakbomb? Det ska jag visa nu. Vi börjar med gurkmeja, kumminpulver, korianderpulver, garam masala, krossad vitlök, krossad ingefära. Vi har nejlikor, svart kardemumma, torkad röd chili, kardemumma och lagerblad. Viktigt att ni använder riktiga indiska kryddor från asiatiska affärer. Då blir det riktiga smaker. Så vi går in med de här först. Stek upp dem. Lägg i med ingefära och den vitlöken. Rör om ordentligt. Vi kör i hög värme idag. I med rödlök. Rör om. Ni ser färgen börjar komma. Då går vi med garam masala. Vi går in med koriander, pulver, kumminpulver, gurkmeja. Vi går in med chili. Mixa ihop. De här smakerna ska få släppa loss alla sina smaker innan ni går in med något annat. Så det kan ta en 10 minuter, en kvart. Så då går vi med vattnet här. Vi låter alltid kryddor jobba länge när det är riktig indisk mat. Kom ihåg det. Vi går in med Oatlys, havre, turkiska yoghurt. Den är så nice och fresh. Rör om ordentligt. Låt puttra 10 minuter. Då går vi med falafel anamas. De är så nice. Mixa ihop detta. Låt stå i cirka 10 minuter. Allt går på hög värme. Detta går fort. I med lite salt. Det ser ut mycket, men det är det inte. Don't worry. Vi är klara. Från anamas jättegoda falafel till en smakbomb av indiska smaker. We call it Indian falafel. Vi toppar med lite färsk persilja. Vad säger ni då? Det här tycker jag ni kan servera med denna potatis aloo bombay som jag lagade tidigare program. Det här allt kan ni se på YouTube-kanalen. Missa inte det. Alla recept och alla bilder som finns här kan ni hitta på YouTube-kanalen. Från bilderna här. Så ha det bäst. Ciao och pröva detta. Lita på mig.